Den stora snackisen de senaste dagarna har varit IKEA-morden och polisens uttalande om mörka krafter. När vår egen Chang Frick var i kontakt med polisens presssekreterare lät det så här. Jag följer det här i media, men det här citatet har blivit... lyssna på mig nu. Det är ett luddigt citat från polisen och folk undrar vad är det som menas. Vilka är mörka krafter? Finns det ingen konkret hotbild? Varför uttrycker man sig så här? Fast nu är det så här. Om du ringer och frågar mig för du ska skriva en artikel. Men om du ringer mig bara för att ta en diskussion, då har inte jag tid med det nu. Nej, men jag vill ha svar. Vilka är de här mörka krafterna man hänvisar till? Jag har svarat på din fråga och du vill inte lyssna på mitt svar eller så accepterar du inte svaret jag har fått. Och då kommer jag avsluta det här samtalet. Okej, så... spelar det ingen roll om du ringer från nyheter idag. Men du är inte så långt med att du håller på med en artikel. Utan du ringer bara ha ord. Men ni vill inte berätta vad de här mörka krafterna kan vara för någonting. Eller använda något på felaktigt sätt. Det kan du väl lista. Det beror. Du tolkar väl det som du vill. Men jag kan väl inte lägga ord i munnen på en myndighet. Då får jag väl ställa en fråga till er. Du reporter säger. Då skriver ju du vad du vill. Vad var det som hände i samtalet, Chang? Ja, jag försökte få svar eller få ett sammanhang på det här citatet, mörka krafter. Bakgrunden här är ju att polisen hade ju åkt ut och närvarat vid ett asylboende. Men man sa samtidigt att det inte fanns någon konkret hotbild. Och då blev jag lite fundersam, varför är polisen där om det inte finns en hotbild? Är det att man väntar sig att det skulle kunna uppstå en hotbild eller är det någonting annat? Det känns lite luddigt och det var det jag hade hoppats på att få lite mer konkret, vad ska man säga, ett konkret svar på. Så, ja, och det här samtalet då, jag försökte mest bara liksom, jag började att ställa då fråga om det här just närvaron vid asylboendet, men det ville inte den här presssekreteraren svara på utan pratade och gled hela tiden över mot Erikslund. Men där har ju full förståelse att polisen är då vid närheten av IKEA. Jag menar, det är ju brottsplats och man kanske behöver spärra av och sånt, folk springer och i det här området där polisen behöver arbeta och det kan finnas oroliga människor där och så vidare. Men det intressanta var lite mer konkret, varför var polisen vid asylboendet? Och jag såg att det fanns då mycket spekulationer i sociala medier. Så jag hade ju väntat mig något rationellt svar att ja, just nu växte väldigt mycket känslor kring den här nyheten, kanske någonting sånt. Och vi vill bara ta det säkra före det osäkra. Folk är oroliga på asylboendet. Vi har fått starka indikationer på det eller någonting sånt. Ett sånt svar hade jag ju såklart publicerat, det hade liksom make sense, men det var inte det svaret jag fick. Jag fick aldrig någonting riktigt svar och då blir jag ju direkt att då pressar jag ju på i den här frågan, ja, men, så kan du ge mig ett svar liksom, och då spårade det ur lite. Sen hon undrade ju där om jag skulle skriva en artikel. Jag lyssnade i efterhand, så hör jag att där skulle jag ju kanske själv också vara tydligare att givetvis har jag för avsikt att skriva en artikel. Så att det kanske även jag får bättra mig till nästa gång förstås. Och varför tror du att det gick så här då? Har du någon idé om vad polisen menar med mörka krafter? Nej, jag tror, eller den uppfattningen som jag upplever finns, det är att man menar att det skulle vara någon form av högerextrema krafter. Eller man kanske... Man ser att det är kommentarfält, kommentarer i sociala medier, Facebook, även på Twitter och så, att det kan ju bli väldigt hetska utfall mot då, exempelvis asylboendet eller människorna där. Eller, i första hand är det ju gärningsmännen som beskrivs i väldigt starka och negativa ordalag på nätet då. Och det är klart att som polis är det väl lite orimligt att man försöker ta höjd för att någon kanske liksom går över den här gränsen och inte bara låter det stanna vid ord utan att det på något sätt skulle gå över i handling. Det kan man väl förstås tänka sig. Och efter du hade skrivit den här artikeln, hur blev reaktionen då? Nej, alltså folk blir ju, för framför allt så vad det handlar om, det är ju att jag skulle nog nästan påbeskriva detta som någon form av haveri när man ringer till en myndighet. Och då är det inte just, okej, de kanske inte vill svara på mörka krafter. Det är väl på gränsen till haveri, för det är ändå ett citat som polisen har sagt, då borde man kunna ge en förklaring. Men det jag reagerar mest på, det är att när jag får ett svar som
det kan du väl lista ut själv. Och så säger, och jag liksom invände att jag kan ju inte lägga ord i mun på en myndighet. Och så skriver hon, du är ju reporter, du kan ju skriva vad du vill. Och då börjar jag fundera, vad har man för syn på journalister i Sverige? Är det så att man överlåter till och med till reporten att tolka polisens arbete? Alltså eller lägga liksom vital information i saker? Det tror jag är lite farligt. Jag försöker hålla mig väldigt strikt att jag ställer frågor, jag är väldigt försiktig med att lägga ord i mun på andra eller göra mina egna tolkningar, utan så långt det bara går försöka ta reda på saker av en myndighet eller vem det nu är jag skriver om eller vad det nu handlar om. Sen givetvis kan man ju lägga in då egna inpassningar vad man själv ser, upplever, hör och så här. Men att man ändå håller sig, här är det ju faktiskt polisen som får svara på dels sitt eget citat om mörka krafter, men också varför de närvarade på det här asylboendet och liksom vad tankebanorna bakom var, även om de inte ser en konkret hotbild, det kanske fanns någon form av passiv hotbild eller någonting, att man då berättar det, även hur självklart man än kan tycka att det är, så måste jag ju ändå ha någonting att citera. Jag kan inte hitta på citat från polisen eller hitta på den här bakgrunden. Så är det. Vi ser ju också att det här finns ju en väldigt stor ängslighet även på andra sätt medialt. TT gick ut med den här varningen att nu kommer de publicera eller att de är från Eritrea. Och det blev ju också en snackis i sociala medier. Mm. Så det är ju inte bara den här diskussionen. Ja, du på nyheter idag kommer ju självklart att följa utvecklingen vidare och kommer ju att uppdatera dina läsare. Det kommer vi göra. Absolut. Mitt namn är Christian från frihetsfaxen.se med Chang Frick från Nyheter idag.